Vecka 2, dag 6. Välkommen tillbaka. De senaste dagarna har vi pratat om motivation och vilka hinder som kan uppstå när vi gör våra övningar. Det har en stor inverkan på själva övningarna. När du sitter och tränar sinnet kanske du ibland märker att det känns lugnt och harmoniskt när det har gått bra i din vardag. När det tvärtom sker obekväma händelser i livet, som exempelvis ett gräl, en dålig prestation eller någonting annat, så tar det lång tid för sinnet att finna ro. Därför kan det vara värt att ha mer medkänsla och vänlighet, inte bara mot andra, men också mot oss själva. Det kan göra att sinnet snabbare och enklare kan lugna ner sig. Övningarna är därför en del i att kunna se saker ur ett nytt perspektiv och snabbare komma tillbaka till sinnesjämvikt när man misslyckats eller känner sig otillräcklig, vilket de flesta av oss gör lite då och då. Så med det sagt kan du sätta dig bekvämt, hålla ögonen öppna, titta rakt fram utan att stirra och ta några riktigt djupa andetag. Känn hur kroppen slappnar av allt mer för varje andetag. Och med nästa andetag så kan du sluta ögonen och känna kroppens tyngd där du sitter. Fötternas kontakt mot golvet och händerna och armarna som vilar på benen. Du kan nu skanna kroppen från toppen av huvudet och ända ner till fötterna. En jämn skanning över hela kroppen, där du uppmärksammar vilka kroppsdelar som är spända och andra som är avslappnade. Du kan nu släppa kroppsskanningen och istället fokusera på andetagen. Lägg märke till deras djup, längd och hastighet. Och när du känner dig redo kan du börja räkna andetagen tills jag kommer tillbaka om en liten stund. Fortsätt att fokusera på andetagen och uppmärksamma också om det är några meditationshinder som dyker upp. Om det gör det så lägger du bara märke till och återgå till att fokusera på andetagen. Fortsätt en liten stund till så återkommer jag mot slutet.
Och för en liten stund kan du släppa sinnet helt fritt och låta dig göra precis vad du vill. Du kan ta ett steg tillbaka. Du kan känna kroppens tyngd där du sitter. Fötternas kontakt mot golvet. Och händerna och armarna som vilar på benen. Observera olika ljud i din omgivning. Både tydliga och subtila. Du kan sträcka lite på kroppen. Ta några djupa andetag och i egen takt är du välkommen tillbaka. Det var dagens övning. Bra jobbat. Upplevde du några av de hinder vi pratat om? Som vi nämnde igår är vissa svårare att upptäcka än andra. Som till exempel att svepas iväg i behagliga dagdrömmar. Och eftersom känslorna och tankarna är behagliga har vi inte särskilt bråttom att fokusera på andetagen igen. Det är viktigt att bli medveten och återfå fokus även om det är behagliga tankar och känslor. Om vi vill ändra på vilket sätt våra hjärnor fungerar och därmed våra perspektiv, vanor och beteenden så spelar det egentligen ingen roll vad som fångar vår uppmärksamhet. Det är lika viktigt att ta tillbaka sitt fokus. Bra jobbat för idag, så hörs vi imorgon för sista dagen på den här veckan.